Hallå. Och god morgon, typ. Ja, jag vaknade precis ur min skönhetssömn på soffan. Så jävla skönt. Jag jobbade ju idag. Och i natt sov jag inte jättebra. Jag skulle försöka somna och det gick inte och jag var pigg och sen somnade jag till en liten stund och sen vaknade jag igen och ja, så håller väl på så där jättelänge. Så jag vet inte riktigt när jag somnade. Anyway, jag var typ astrött när jag vaknade. Sen har väl typ resten av dagen bara gått rent åt helvete. Började med en spindelchock på toan i morse då. Ska gå på toa, sätter mig ner och ska kissa in the darkness och bara känner så här att livet är gött, nu ska vi gå till jobbet och påbörja den här dagen. Och sen är toapappret slut, ja men då ska jag ta papper från den här hållaren då som jag har, som då står lite gömd bakom mina handdukar just idag. Ja, ta fram den så och så drar jag den till mig. Ska snurra upp den här, jag har typ som ett hjärta på som man snurrar upp för att ta upp en toarulle så. Ska snurra upp den och ser någonting svart, mörkt som rör sig på den där jävla toarullen i mörkret. Så jag typ bara upp med benen högst som fan och bort med den där skiten. För den ramlade på golvet och sen spindelsäkrar jag mig själv och toagolvet. Och inser då att spindeln nog sitter kvar på toarullen. Ja, stressad som jag var då, för jag går ju aldrig upp direkt när klockan ringer. Nej, så sådana där attacker är jag inte beredd på och räknar inte med i min planering. Så stressad som jag var då fick jag ju då döda spindel. Jag verkligen hatar spindel, alltså jag kan inte. Det är jobbigt att bara se på dem liksom. Prata om det. Typ sån fobi har jag för spindlar. Men det här löste jag skitbra förstår ni. För då hämtar jag mina katter. Och tänker att. Åh. Ni är så duktiga. Så rör jag lite på den här. Och spindeln vägrar komma fram. Rör lite igen. Och den kommer fram lite grann. Och katten bara. Så. Och så sprang den ju under vågjäveln då. Ja, nej men då var det ju bara att ta bort tvättkorgen som stod på den där jävla vågen. Och sen var det ju då att ta den här jävla sopborsten som jag hade i handen. För jag rör ju inte på den där med händerna utan jag tar ju sopborsten och bara kissar där i spindeln. Så. Ta sopborsten och lyfta upp den här jävla vågjäveln. Vilket också var ganska knöligt för den väger ju en del. Och spindeln är ju längst in mot väggen. Ja, hur ska vi göra det här då? Kattjäveln såg den ju inte. Så då fick jag helt enkelt. Oh, hej! När den kom fram då. Dödade den själv. Men hellre det än att den typ kryper under badkaret och kommer fram när jag ska bada sen eller någonting. För att, ja, nog om den. Störrin. Ja, sen så typ plattade jag håret och la i det sista i min lilla modellväska eller fotoväska eller vad fan man nu ska säga. Och sen åkte jag mot jobbet. Tar en cigg och sen så öppnar jag upp då. Och där inne på jobbet så börjar det ju då med att jag tappar, ta mig fan allting. Allt jag håller i, precis allt, tappar jag. Och så skulle jag typ ställa i ordning några glasen senare. Ja, men tror ni inte jag tappar ett jävla glas där ute då i restaurangen? På en knäpptyst frukost. Och tror ni inte jag tappar korken till mjölkpaketet? Jag tappar då skedar. Jag
tappar typ saker utanför soptunnan och ramlar saker på golvet hela tiden. Och sen tappade jag då bestick när jag skulle putsa bestick. Ja, men alltså ni vet här, allt verkligen tappar man om man blir så himla, alltså irriterad till slut. Man bara gör upp livet typ. Ja, anyway. Jag vet inte om jag är klumpig på grund av dem, men så jävla klumpig har jag nog inte varit när jag haft naglar varit. Det är ett tag sedan jag hade naglar mina. Och de här är nog inte så jävla långa, så det borde inte vara på grund av dem. Borde bara vara jävligt trött. Men jag åt ju ingen frukost innan heller, innan jag åt jobbet. Det brukar jag alltid göra, typ ett par mackor eller någonting. Men nu gjorde jag nog inte det. Nej. Så därav vart jag också typ så här jättesur och trött och irriterad på typ det mesta. Så ett sånt där litet tapp var ju typ som att hela jävla mitt hjärta tappades i backen typ. För jag var så irriterad. Ja. Ah, ja. När jag var klar där då vid 12, så var det bara att skynda ut mot omklädningsrummet. Och sminka mig. Och tog på mig lite kläder. Såna här lite streetkläder typ, nej men så. Jag fotade med det. Eller sen åkte jag mot strålet nästa dag. Träffade Pau, vilket trevligt. Det var aslänge sen. Men vi fotade i alla fall lite. Jag klättrade på stenar och allt möjligt ute i ån och grejer. Jag bara kände så här, med tanke på hur min dag gått hittills så kommer jag ramla i den här jävla ån. Men det gick bra. Det gick skitbra. Ja, och sen när första outfiten var klar så tog jag lite bikinibilder. Och de var jättefina. Riktigt fina faktiskt. Så jag var ganska nöjd. Förutom då att jag insåg ju att jag har väldigt, väldigt mycket hull. Eller lagt på mig mycket, alltså jämfört med vad jag brukar ha. Så jag fick lite så här ångest över det. Faktiskt. Jag är inte tjock, men lite mage. Och det har jag liksom aldrig haft förut. Det funkar ju när man står typ pose och man ser lite hull på sidan. Alltså, det gör väl inte så jävla mycket, men den där jävla bullmagen, vet ni, längst ner. Den har jag aldrig haft och den syns liksom på bikinibilderna och jag bara nej. Så, ja, nej. Så det var inte kul, men fina har varit de ändå. Så. Ja, vad ska jag mer säga då? Sen åkte jag typ hem. Hennes dotter vaknade till sen, så då var vi typ klara. Jag hade fått massa bilder. Och sen åkte jag hem. Och väl hemma så gjorde jag lite käk. Och så käkade jag. Och så satt jag på serien. Och så stensomnade jag till nu. Jättebra när jag ska upp vid 4 imorgon bitti. Jag kommer nog vara ganska trött, tror jag. Ja, men nu ska jag typ gå ut och gå. Och sen ska jag göra något att äta igen. Vad fan? Jag ska typ tvätta bort med läppstiftet bara och minska ner ögonskuggan innan jag går ut och går. För jag känner så här, wow, ska man gå ut och gå sån här så kommer man ju få jättekonstiga blickar på sig. Nej, men alltså det känns inte så jättekul att bara, wow, översminkad, här kommer jag att svettas och ögonskuggan bara rinner typ. Nej. Asvarmt ute, så det här blir nog nice. Det blir typ kartisar och spört BH. Tror jag. Och går nog bara lite in i värsta, för det blåser så jävla dant där utåt. Jag vet inte om jag går länge, en sväng. Och sen ska jag göra lite sit-ups och skit.
Typ. Ah, ja, nej, men... Det var uppe. Nej, får ha det så jättebra. Och sen hörs vi sen. Ska jag ladda upp lite bilder också från fotograferingen. Och sen kanske skriva något annat kul. Men hej då så länge då. Tror det var allt jag skulle ha med. Ja. Hej då.